Hej, nu tänkte jag göra en sminkning och nu hade jag tänkt att jag skulle prata också. Så att jag hatar ju hur jag låter på video, men tydligen så låter jag så. Så det är väl bara att fortsätta. Men jag har lagt bas, foundation, och jag har pudrat och jag har lagt shading och jag har lagt highlighter och jag har lagt rouge. Jag har fyllt i mina ögonbryn. Så nu ska jag fortsätta med ögonen, tänkte jag. Så jag ska zooma in här. Så det är lite ojämnt ljus här inne, men det får gå ändå. Jag börjar med att lägga en ljus skugga med skimmer i. Så har jag en ganska fluffig borste eftersom jag vill att det ska sprida sig ganska fint. Så lägger jag den precis under brynets högsta punkt, så här. Och så tonar man ut. Och så samma sak på andra sidan. Så lägger jag även samma innerkanten. Jag ska göra en ganska fräsch makeup eftersom jag har lagt ganska mycket bronzer och highlighter i övrigt i ansiktet. Idag ska vi fota personalbilder utomhus. Och då tycker jag absolut att man ska satsa på den här solkyssta looken med mycket highlighter och skimmer i, just för att när man fotar utomhus så försvinner väldigt mycket av makeupen av det här naturliga ljuset. Det verkligen äter smink. Och då tycker jag absolut att man ska satsa på highlighter för att få fram ansiktet mer så att det inte blir så platt. Eftersom du kan inte skapa några skuggor med blixt, alltså med naturligt ljus, så på det sättet. Då är det viktigt att man verkligen highlightar på rätt ställen så att man inte ser fet ut i ansiktet. Utan att man verkligen får fram de partierna som man vill. Sen ska jag använda en sån mattbrun. Jag ska göra lite så här kattögon idag, tänkte jag. För det var länge sedan jag gjort det. Som ni ser så skuggar jag väldigt mycket när jag... Jag sa att jag tonar ut skuggorna väldigt mycket när jag jobbar. Och det är ju för att man vill ha ändå den här naturliga looken så att det inte blir några skarpa kanter. Jag ska ta en mörkare brun. Den här bruna blir nästan så där svart om man lägger på den väldigt mycket. Så att... Den här har jag verkligen bara i kanten.
Nu har jag en ännu större fluffig borste. Just för att jag ska kunna få en stor spridning. Så att det inte blir som streck. Och då är det mycket lättare att tona in mot det som jag redan har lagt också. Eftersom jag har linser på mig nu, jag vill få fram mina ögon ganska mycket eftersom vi ska fota utomhus. Så därför väljer jag att göra en ögonmakeup för att ta fram ögonen och som är matt just nu. Eftersom då känns det inte lika sminkat som när man har massa skimmer över hela locken. Eftersom man kan jobba lite mer tredimensionellt och det fortfarande ser naturligt ut. Kanske inte så här, det här ser inte så naturligt ut just nu i så här på håll, så här nära, men när vi ska fota sen så kommer det bli väldigt väldigt mycket mildare liksom i kameran. Så, sen tar jag en till fluffig borste, pensel, och suddar ut kanterna ännu mer. Jag tycker om utsuddade kanter. Lite svart. Tar en snedskuren pensel. Ska lägga liksom i själva och hålla framtråden. Jag börjar med att göra längs locken först bara. Så drar jag ut liksom vingen sen. Och varför jag gör det här med ögonskugga är för att det ger ett mer naturligt resultat. Så blir det lite mjukare också eftersom jag inte vill ha några superhårda kontraster idag. Jag kan borsta bort lite under. Så där då. Det här var min sminkning för idag. Så, jag bara tror att fixa en frans där. Nu ska jag göra en video för håret. Hej så länge!